Set the timer on 2 minutes. Den var jag bra! Snyggt! Hopp upp! Haha! Tog den! Hopp upp! Hopp upp! Stanna! Leta! Skvittkopp, leta! Jaha! Den var det! Hopp upp! Skvitt! Hopp upp! Stanna! Yes! Hopp upp! Bra! Så bra! Lätta! Jag tog den! Jag tog den! Jag tog den! Hopp upp! Lätta! Ja! Bra! Där är den! Snyggt! Snyggt! Yes! Bra! Bra, duktigt! Fint, fint! Ligg! Fot! Sitt! Stopp! Yes! Bra! Duktig du är!